Ja, då hälsar vi er välkomna till denna uppackningsvideo av Huawei U8220. Ny Android-telefon. Baseras på Android 1.5, tyvärr som alla andra. Säljs utav 3 i Sverige under det här namnet. Säljs även i England som T-Mobile Pulse. Lite specifikationer i stil med HTC Magic, HTC Hero, 528 MHz processor, 256 MB RAM, skaplig batteri på 1500 mAh, väger in på 135 gram ungefär, har en 3,2 megapixel autofokuskamera, 3,5 tums HVGA-skärm, 320x480 pixlar, Bluetooth 2A2D på DP, alltså stereoöverföring utav ljud. Så vi hugger in på denna lilla kartong. Jag får inte ha sönder allt för mycket. Det var främst en magnet som håller ihop kartongen. Quick start guide. Väldigt gullig liten cd-skiva. En liten extra lapp. Och vi har telefonen. Diskret. Svart. Plast. Lite lagom. Vad har vi mer för roligheter? Vi har en låda. Axellåda. Där vi hittar laddare. USB. Vi hittar ett handsreset. Jag ska låta det vara osagt vad det är för storlek på kontakten faktiskt. Vi får återkomma till det. Jag har en till liten låda. Vi tänker att vi har sladdar här i. Och jajamän. Vi har USB. Till micro-USB ser det ut som. Och vi har batteriet. Alltså 1500 mAh. Det skulle jag vilja säga är väldigt trevligt. Bra batteri behöver man ju med såna här roliga telefoner. Lätt förpackning att bryta sig in i. Inga problem alls. Sen är det grön i batteriet. Ser ut som att det är en 2,5 mm plugg för hörlurar dessvärre. Och om vi trycker på rätt knapp så hoppar telefonen igång och det står Huawei. Grön knapp, grön lur, röd lur, en ny knapp, en liten gullig styrkula, home och back knapp. Volym, plus minus, höger sida på telefon, en kameraknapp, vänster sida utav telefon, power knapp, samt en liten lucka som döljer micro SD plats. Det ser inte ut som att det sitter ett micro SD-kort förinstallerat. Lite snål tycker vi inte skicka med någonting sånt. På toppen hittar vi micro USB samt då en 2,5 mm kontakt för hörlurarna. Snabbstartad.
har en egen Unlock-skärm. Och som ni ser så är det då vanliga standard Android som startar upp här. Syns även här då att det inte är något microSD-kort installerat. Som sagt, det tycker jag är lite snålt. Den verkar rätt snabb i hanteringen av alla menyer. Det är faktiskt klart godkänt. Och alla menyer är som vi känner igen då. Från HTC Magic, Samsung Galaxy, Samsung Galaxy Spica. Det är alltså standard Android som visas när vi startar upp den här telefonen. Och det var vår uppackning utav denna Huawei U8220. Och vi vill väl be att få återkomma med en recension och mer information om den här telefonen inom kort. Och vi ska försöka gå igenom lite mer vad den har att erbjuda. Den är ju trots allt ett väldigt förmånligt pris. Den finns hos 3 för 2395 kronor med ett kontantkort. Det får väl räknas som ett rätt okej pris med tanke på att den faktiskt erbjuder väldigt mycket för de pengarna. Det enda den saknar är ett fint märke. Men det kan man väl leva utan, tycker jag. Så, fortsätt kolla på oss här på Swedroid. Swedroid.se. Återkommer vi med en recension utav denna telefon inom kort.